Escrever farvel que adverde på P har ekosystemet som vi ser där. En enda lösning. Det betyder K1 och K2 är inte lika med varandra. Så en enda lösning. K1 är inte lika med K2. Inte lika. Så. Ingen lösning i B är ju K1 är lika med K2. Det betyder de är parallella. Oändlig lösning. Då är det två krav. K1 är lika med K2. Och M1 är lika med M2. Jag skulle säga också här. M1 är lika med, inte lika med M2. Men det räcker med den här kravet egentligen. Okej, okay? Ska vi titta på dem. Först vi ska göra är att vi ska lösa ut y på båda. Så om vi börjar med ettan där då. Så har vi px. Och därmed y är lika med p upphöjt till 2. Så har vi minus px där. Minus px. Så har vi 0 där y är lika med negativ px. Minus p upp, plus p upphöjt till 2. Okej. Okay? Så k i ettan. K1. K1 skriver jag här uppe. K1 är lika med negativ p. Okej. Okay? I tvåan där. Så har vi x plus py är lika med 1. Så har vi minus x där, minus x är 0, så pi är lika med minus x plus 1. Det är med pi, med pi, med pi. Och sen har vi y är lika med negativ x genom pi plus 1 genom pi. Och det som jag har sagt innan, det är ju, jag vill göra det är ju, vad heter det nu, linjär ekvation, så ekonsystem, så jag måste ha på k-form så att jag kan se vad det är k. Så i k2 så får jag negativ 1 genom p. Så vi kan börja med först att de ska vara lika, så ser vi redan vad är värde på ingen lösning då. Så ska vi titta på k1 är lika med k2. Så har vi negativ p är lika med negativ p är lika med negativ 1 genom p. Så om vi multiplicerar båda led med negativ p, så har vi p upphöjt till 2 är lika med 1. Tar vi roten ur av båda, så får vi p är lika med positiv negativ 1. Om vi använder inte lika med tecken så skriver jag inte lika med. Så det betyder om jag har här nu, om jag svarar på A nu då, så P är lika med 1. P är lika med, inte lika med, förlåt. Negativ 1. Okej. Okay. Och då kan vi testa här. Du har ju samma princip B och C egentligen. Men vi ska titta. K1 är lika med K2, vi har två möjligheter. Så vi måste testa om de får, om vi testar när det är 1p. Så om vi testar här nu då, så y är lika med negativ 1x plus 1 upphöjt till 2. Så har vi y är lika med negativ x plus 1. Och här, det nästa, så har vi y är lika med negativ x plus 1. Det betyder de är exakt lika när p är positiv 1. Så det betyder de har oändligt lösningar. Så har vi svaret här, p är lika med 1. Vi ska prova när p är lika med negativ 1. Så har vi y är lika med negativ 1, x, och sen plus negativ 1 upphöjt till 2. Så har vi x plus 1 där. Okej, vi provar här också. Y är lika med negativ x genom negativ 1 plus 1 genom negativ 1. Så får vi
x minus ett istället. De är inte lika. Skillnaden mellan den här, när p är 1, och den här, de blir exakt lika. Men om p är negativ 1 så får vi inte lika, får vi olika n. Så har vi positiv 1 och negativ 1 m, men samma k-värde. Så det ska vara p är lika med minus 1 där. Okej? Okay.